Med bara några dagar kvar till val så har alla partier släppt deras valfilmer och de ska jag och Dick Eriksson betygsätta idag. Just det, precis. Jo, det kommer bli spännande. Jag tycker rent allmänt så är det ganska hög kvalitet på dem för att vara politiska partier. Så att säga. De är inte vana som en del andra som ska sälja produkter dag in och dag ut utan att var fjärde år göra något sånt här. Och jag tycker att den lägsta nivån är ändå rätt god. Det är en bra god lägsta nivå, men det finns ju lite olika betyg som går att ge här. Ja, det är ändå rätt stor skillnad på kvalitet och tempo och information, så att säga. Det får man verkligen säga. Hur viktig är en bra valfilm i en valrörelse? Jag tror att den är ju, dels är den viktig för de egna valarbetarna, att de får lite go och lite stärkt självförtroende av att partiet presenterar sig på ett lite lättsammare sätt, så att säga. Och sen så kanske, jag vet ju inte hur det är nu i sociala medier, hur mycket de här filmerna sprids, det har jag inte riktigt koll på. Nej. Förr i tiden då gjorde man ju det som bioreklam. I bioreklamen hade en del partier valfilmer som visades. Så att de kanske inte får den där jättestora spridningen ändå. Nej, vi får se. Jag vet att det är en av filmerna som är kvar på trending på YouTube i alla fall. Ja. Så att vi kan ju köra. Men vilken film ska vi kolla på först? Ja, vi börjar bakifrån så att säga. De som har, får lägst betyg här. Och då börjar vi med Centerpartiet. Regnbågens färger är de vackraste. Särskilt när de finns på en flagga. Att inte göra skillnad på människor, dela in dem utifrån ursprung eller tro, det handlar om att visa respekt. Det är egentligen ganska enkelt. Alltid medmänsklighet, aldrig rasism. Ja, Annie Lööf på en fotbollsplan. Ja, precis. Och regnbågsflaggan. Alltså, det är ju snällt och mjukt, men det är också genomfalskt. Genomfalskt. Det här är exakt den attityd som de gamla partierna har haft i årtionden och som har ställt till det landet. För när hon pratar om rasism här, det är ju hon menar liksom att det finns en väldig massa rasism i Sverige och att Centern är emot det. Men Centerpartiet har ju själv ändrat sig. Det de kallade rasism för 5-10 år sedan är sånt de själva förespråkar idag. Så i så fall så står de ju själva för rasism och då ska man väl inte stå och säga att man är emot det. Eller så är det så att det finns ingen rasism och då finns ju ingen anledning att varna för den. Nej. Så jag tycker den är genomfalsk. Genomfalsk. Den var ju inte heller så... Kanske känns det inte som att man har lagt jättemycket tid på att producera den, att man har filmat den bara i samma scen på en fotbollsplan, lite inklipp på olika människor. Tror du att det här är en storsatsning för dem, det här valrörelsen? För de har ändå väldigt mycket pengar. Exakt, de har ju väldigt mycket pengar, men jag tror inte något reklambyrå har varit inblandad här, utan det här känns ju som de har gjort på partikansliet. Det är spännande. Vilken är, eller hur många poäng får Centern? De får då, eftersom den ändå har gjort den här filmen och lagt upp den, så får de 2 R. 2 R. Det är ändå ganska generöst för att ha... Jag tänker på sådana här lopp, bara man klarar att springa av hela så får man en medalj. Ja, just det. Hedersomnämnande. Nej, men jag tycker det att de har gjort den här insatsen och försökt att göra en film. Så den ambitionen tycker jag är ändå värd 2. Det kan vi igen. Vilken är näst sämst då? Ja, näst sämst så kommer Miljöpartiet, ska vi titta på här. När man pratar om grön omställning finns en bild av att det är det här det handlar om. Det enda som vårt parti handlar om. Men frågan är mycket större än så. Grön politik påverkar alla områden och varje människa. Från det lilla till synes obetydliga till det stora nästan ogreppbara. Trygghet, rättvisa, jämlikhet, klimat och miljö. Samhällets utmaningar är många, men vi har svaren. Och framtiden bygger vi tillsammans. Alla ska med när Sverige ställer om. Ja, varför blir den här, får den det betyget den får? Det är för att det är plattityder. Det är bara massa ord som egentligen inte betyder någonting. Det är liksom, de säger det här, det är många utmaningar vi har och alla ska med. Vilket parti är emot? Alltså det är det man ofta får tänka på när ett parti presenterar någonting. Är det här någonting som alla tycker, då är det inte särskilt stor profilfråga för partiet, utan det är bara ett sätt att visa upp sig.
Ja, det blir inte så edgy. Det är samma sak med Centerns valaffischer har ju fått kritik. Att det står att hela Sverige behövs eller vad det står. Och det, är ju ingen, det finns ju inget parti som motsätter sig det. Exakt. Är det lite samma här med Miljöpartiet? Så? Det tycker jag. Det tycker jag. Så de får också två R. Så de är samma som Centerpartiet i betygen? Ja, jag tycker det. De har inte gjort sig förtjänta mer än så. Nej, det är bra. Istället, vad kommer det här näst på tur då? Nästa är Kristdemokraterna. Mm. Elräkningar på 10 000 kronor. Orimligt. Ny kärnkraft och stabila priser. Rimligt. Otrygg på sin egen gata. Orimligt. Att barn kan leka ute i sommarkvällen. Rimligt. Köa i 2 år för en höftledsoperation. Orimligt. Århundradets vårdreform. Rimligt. Vi är redo för en ny regering. Ja, Ebba Busch. Ja. Vad tycker du? Jo, nej, men den är ju effektiv, men jag tycker samtidigt att den är lite stel. Mm. Och jag undrar om man förstår det här med ny sjukvårdsorganisation. Ja. Det är lite, det ligger på att ta upp så svåra frågor på liksom 15 sekunder. Man är lite överambitiös då, tycker jag. Mm. Men det är ju effektivt. Hon får ju in de ämnen, sjukvård, som hon vill ta upp. Ja, jag tänker... Konkret när jag ser den här på sociala medier, på Instagram och TikTok och så, för unga personer så ska det vara korta klipp och det ska gå snabbt och alltihopa. Det känns som att hon kanske vill ha det här, men samtidigt få in det här jättesvåra politikerspråket som mer äldre politiskt intresserade personer förstår. Tror du att de här kanske krockar med varandra? Ja, nej, men det är en bra beskrivning. Jag tror det. Det är höga ambitioner, men format och innehåll går inte riktigt ihop. Nej. Mm. Men rak och tydligt ändå. Hur många stjärnor får... Och därför får de 3 R i Kristdemokraterna. Spännande. 3 R till Kristdemokraterna. Vem är nästa? Näst på tur har vi Socialdemokraterna. Det kommer att krävas mer. Vi ska ha fler poliser och skärpta straff. Men det räcker inte. Hela samhället behöver hjälpas åt så att ingen ung blir kriminell. Du som byggt det Sverige vi älskar förtjänar ett tryggt liv. Oj, det lät dyrt. Då ringer jag dig imorgon igen, mamma. Puss, puss. Skolan ska inte vara till för ägarna, utan för barnen. Hej Sverige! Samhället ska gå att lita på. Alla som kan jobba ska jobba. Tillsammans kan vi göra vårt Sverige bättre. Det är ju val nu 11 september. Just det. Du kanske inte får rösta än. Ja. Ja, nej, men det här är ju så sossarna vill presentera sig. Vad heter Magdalena Andersson ute i verkligheten och sådär. Så det är ju liksom hel ylle. Hon är ju lite styltig. Hon är ju lite kall och hård som person, Magdalena Andersson. Och så ska hon sitta där med barnen och så. Det är lite styltigt, tycker jag. Men ändå, produktionen tycker jag är snyggt gjord. Det är snyggt klippt och det ger väl den känsla som Socialdemokraterna vill ha ut, eftersom de har inte så mycket resultat att vara stolt över efter 8 år, så att säga. Så att, då är det här ett bra sätt att skylla över vad partiet har gjort, så att säga. Så att, jag tycker den, på det sättet är den effektiv. Så de får också en trea. En trea. Ja, här tar de ju upp, som du säger, det här är en av de filmerna som är mer välproducerade, vilket man kanske kan förstå med Socialdemokraternas budget, som är definitivt mer än Centerpartiet och de andra partierna. Hon hinner ju få med väldigt mycket den här ändå. Det är poliser med, det är barn med, det är alltihopa. Överlag tror du att, att det här har varit någonting som de har satsat mycket på? För jag tänker gängkriminaliteten är ju en av de viktigaste frågorna, och en fråga som Socialdemokraterna enligt många har misslyckats väldigt brutalt i. Tror du att det är därför man väljer att ta in poliser och att ingen ska bli kriminell? Ja, absolut. Va? Men samtidigt så är budskapet väldigt platt. Va? Hela samhället behöver hjälpas åt så att ingen ung blir kriminell. Jaha, men varför har de inte gjort det i 8 år då? Varför har de inte sett till att ge det? För de vill ju hävda sossarna att både hårdare straff och förebyggande insatser pratar de om. Men varför har de inte gjort de här förebyggande insatserna som skulle fungera? De har öst pengar över skolor och annat i förorterna, men våldet har ju bara blivit värre. Mm. Så det hänger inte ihop. Men som produktion så tycker jag att, och med det facit avsändaren har, så är det ändå hyfsat gjort, tycker jag. Så en fin produktion med tomma ord. Vad gav det? Tre stycken till Socialdemokraterna. Vem är näst på tur står Vänsterpartiet. I över 30 år har högern och Socialdemokraterna skurit ner och privatiserat vår sjukvård. Den sjukvård vi har kvar styr dem som om det vore ett företag.
När vi söker vård ses vi som kunder och pinnar i statistiken. De anställda behandlas som maskiner. Det var väl inte så här vi skulle ha det? Vi byggde vår välfärd för att vi skulle ha en bra och trygg sjukvård. Vi byggde vår välfärd för att arbetet skulle ge mening. Vi behöver bygga om välfärden så att den fungerar för vanliga människor. Ska vi lösa det här så behöver vi göra det tillsammans. Kom med i arbetet du också. Ja, vad tycker du om Vänsterpartiet, Nooshi? Jo, nej, men jag håller ju inte alls med henne, men för att få ut sitt budskap om antivinst och att sjukvården är viktig, så tycker jag den här är effektiv. Den är, till skillnad från Ebba Busch då, som ju slänger ut några korta ord om sjukvården, så visas ju här bilder från sjukvården och sjukvårdspersonalens vardag, så att säga. Och så kommer Nooshi in och säger att får vi bara bort vinsterna så blir allting jättebra. Jo, precis. Den här är också ganska välproducerad, kan man säga. Det är fina klippbilder och det är inzoomningar och utzoomningar och ganska fint estetiskt. Ja, exakt. Va? Så den är bra. Så den får faktiskt en 4. Vänsterpartiet ligger högt upp. Ja. Vad kommer efter eller före Vänsterpartiet? Just det. Ännu bättre betyg ska då Moderaterna få. Det här är Winston. Han är ju mer jakthund än han är vakthund, kan man säga. Väldigt snäll och social. Så skulle komma en inkräkta det här, då skulle han nog mest vifta på svansen och vilja ha korv. Men det är okej. För det är ju andra saker som behövs för att göra Sverige tryggt. Jag vill se 10 000 fler poliser. Hårdare straff för allvarliga brott. Få koll på kriminella klaner. Här har jag satt upp min att göra-lista med konkreta saker som jag tänker genomföra när vi har bytt ut den här regeringen. Jag kommer jobba dag och natt för att få det här gjort. Och jag är hoppfull. För nu är flera partier som är överens om vägen framåt. Helt enkelt, hur ska vi få ordning på Sverige? Här uppe börjar listan. Alltså fler poliser, höjda polislöner, betald polisutbildning, större befogenheter. Ja, det blir lite många förslag att gå igenom så här. Men gå gärna in på moderaterna.se och läs själva. Den här är ändå ganska härlig. Ja. Jag älskar hundar. Vad tycker du om den här filmen? Men jag tänkte först, åh nej, nu ska han sitta och klappa hunden. Liksom, att det är lite grann Annie Lööf då, är mjukt och fint och snällt. Och så. Men sen så liksom, skapar han ju med sin berättelse om våldet och så vidare att det ska åtgöra. Och han får faktiskt in en hel del fakta i den här reklamfilmen, vilket är ju ganska ovanligt. Mm. Och så avslutas det då med att han klättrar upp på en stege för att visa hur många förslag partiet har. Så att det är ju då också, vad ska man säga, visuellt ger det en poäng. Och det är lite humoristiskt ju. Ja, den känns ju i alla fall som den mest kreativa. Ja. Kanske av de som jag kollat på. Att det inte bara är att kanske kolla in en kamera som Ebba Busch och säga ord. Utan att man går runt lite mer som en vlogg, ungdomlig känsla på den, precis. Med en lista. Hur många fick den? Den får 4+. 4+, det är en bra betyg. Ja, det är det. Nej, men jag tycker det är både fakta och humor. Det är inte lätt att kombinera. Nej, det kan vara ganska svårt. Vem har vi näst bäst av alla partierna är Liberalerna. Vissa säger att det är riksdagen Sveriges framtid formas. Men jag vet att det här är klassrummet Isbjörnen och alla andra klassrum runt om i Sverige. Många av de svar vi behöver på de svåra frågorna om integration, arbetsmarknad, utanförskap, de formas här. Därför kämpar vi för en bättre skola och mer studiero. Jag kan inte fokusera mig. Förlåt. Så rösta på Liberalerna i höstens val. Ja, förlåt. Jag var helt tyst. Ja, det här var också lite roligt. Det här är, det är verkligen väl komponerat. Mm. Alltså det är riktigt proffsigt. Och att använda humor och samtidigt och då verkligen slå in skolan och vad skolan behöver, det är riktigt proffsigt. Ja, jo, för deras hjärtefråga för Liberalerna är ju skolan och de pratar ofta om skolan. Och det blir det här, jag tycker det ser lite roligt ut, Johan Persson som är så lång och han sitter där vid en liten bänk med små människor, små barn i ett klassrum. Ja. Det blir en härlig känsla. Ja, det blir det. Och så att de då rättar honom. Alltså det blir den här kontrasten, så att säga. Alltså, nej, så den får en 5. En 5 till Liberalernas Johan Persson. Det går knappast göra bättre på den här korta tiden som han har till förfogande. Tror du att Nyamko Sabuni hade kunnat göra en lika rolig valfilm här?
Det här handlar ju också om lite grann om vilken image man har. Och Johan Persson har ju fått det där killen vid grillen. Och, alltså, han har gjort lite sådana här one-liner som visar att han är inte bara en politruck, så att säga, utan han är en människa också. Och då fungerar det bättre att sitta där. Och så är det ju som du sa, att han är så stor i förhållande till de små barnen. Det är en rolig kontrast. Ja, det är en rolig kontrast. Så 5 riks-R till Liberalerna och Johan Persson. Vem är det som är på högst upp på listan? Högst upp. Jo, det handlar faktiskt Sverigedemokraterna. Mm. Det är en helt annan nivå på den filmen. Dels så tar ju partiet då mer än 4 minuter på sig. Mm. Så att det gör ju att man har bättre chans att få fram ett bra budskap, så att säga. Så där har man tagit sig den förmånen då, att göra mer än 4 minuter. Men på de här 4 minuterna så tycker jag att man får verkligen fram en känsla för vad Sverige har varit och vad Sverige borde vara. Vi kanske ska ta och kolla. Vi kan inte kolla på hela eftersom den är 4 minuter. Ta lite klipp och sen kanske den ligger länkad här under senare. Men här kollar vi på vinnaren. Som jag ser det skapar varken skatter eller bidrag gängskjutningar, gruppvåldtäkter eller åldringsrån. Svenska är inte ett folk som bränner bilar. Vi är ett folk som bygger bilar. Och vi gör det bra. Vi är landet som gjorde pizzan bättre. Det är till vår melodi världen dansar. Vi är snus, fika och världsmästare. Inget slår den svenska sommaren. Den bästa dagen på hela året. Och svenskar är inte självgoda sossar eller ryggradslösa borgare. Vi är hederliga, flitiga och hårt arbetande. Och vi förtjänar att få känna oss trygga och hemma i vårt eget land. Vi förtjänar ett Sverige som är bra igen. Ja, det är väldigt Sverige, och jag tycker att den här känns som den mest positiva, även fast den är väldigt negativ samtidigt. Svårt att få ihop. Exakt, det är en väldigt bra kombination, för att en del har ju klagat tidigare på att Sverigedemokraterna har gjort en väldigt mörk bild eller haft ett mörkt budskap. Men här visar det att de här tuffa kraven, de här som en del anser vara då extrem politik, så att säga, det har ju en anledning. Det är ju för att göra Sverige bra igen. Mm. Alltså det är ju för att nå dit man har de här tuffa tagen. Och det framgår i den här filmen. Och jag tycker det är sällan vi lyfter fram vad Sverige är. Det finns ju, SVT har ju någon sorts tävling där, Allt för Sverige heter den. När ättlingar till svenskar som har flyttat till USA får komma tillbaks. Ja. Och den har ju varit jättepopulär. Därför att då har de ju förklarat för de här amerikanerna vad Sverige är. Och det där är en viktig känsla, och där är vi utsvultna på att prata och visa vad Sverige är, tror jag. Mm. Ja, det är väldigt fint det här med att man bygger svenska bilar, tar dem upp och svenska fikat och alltihopa. Men det är ändå den reklamfilmen som är hårdast mot ett annat parti. Han kallar Jimmie Åkesson säger här ryggradslösa sossar, tror jag, eller socialdemokrater i den här filmen. Inget av de andra filmerna har ju gått så hårt direkt på ett parti. Kanske de har gjort det lite mer subtilt. Ja, just det. Att det är bra att få in. Jo, nej, men i och med att man har 4 minuter, då kan man liksom linda in det, att han är lite hård, för spikrösten är ju Jimmie Åkesson, att han kan vara lite hård i början och säga att det har gått fel, och så visar han på vad det Sverige vi har haft och som Sverigedemokraterna vill åter ska bli bra, och så kan han kläppa till igen då, så att säga, motståndarna, därför att de inte är med på den vagnen. Liksom. Så att jag gissar att de här också får 5 riksstjärnor. Toppbetyget. Spännande. Ni där hemma får jättegärna kommentera vilken valfilm ni tyckte var bäst och vilken valfilm ni tyckte var sämst av alla de här. Det är jättekul att höra era åsikter också. Stort tack till Greifsson för analysen, och stort tack för att ni har tittat på Riks.